Och man ser ett material blixtsnabbt. Mocka. Mocka, ja. Det är så himla hett. Det går inte att komma ifrån. Vi ser det överallt på catwalken, hos kedjorna, alla prisklasser. Framför allt brun mocka. Mm. Jättetrendigt. Här ser vi, jag tänkte prata om vårens nyckelplagg. Så vi börjar då med hur kjolarna ska se ut den här våren. Så är de lite längre, slutar på vaden. Det är den här trekvartslängden. De är lite lätt utställda. Och då gärna mocka om man vill vara trendig. Här har vi en annan variant. Det är väldigt variant. Mycket 70-tal. Eller? Det är väldigt mycket 70-tal. Och kanske förra sommaren kanske mockakjolarna var lite sådär korta, utställda, lite 60-tal. Så är de lite längre, eleganta 70-tal nu. Båda från kedjorna har vi här. Lindex, Gina TK. Det går att hitta båda äkta mocka. Så det går att hitta bra. Man behöver inte lägga jättemycket pengar för att få ett bra mockaplagg. Sen är det också, jag pratade om den där, vi kan titta på dockan längst bort. Vadlånga kjolen behöver inte vara mocka naturligtvis, men just den längden är väldigt het. Och det finns väldigt mycket härliga mönstrade plagg. Och en stark trend är att matcha mönster ner till upp till. Det ska se ut som en uniform. Vare sig man väljer ja, men som där, topp och blus, eller på dockan bredvid som jag har klätt helt i denim. Matcha där också. Där ser vi också, jag pratar om den här vadlånga längden. Det gäller kjolar, men det gäller även jeans och det gäller byxor. Så att den här trekvarten, det är det man kan lägga och då, på minnet. Det svåra med det tycker jag alltid är vilken sko man ska ha till. Ja, men det är det som är så härligt. Att då får man ju liksom möjligheten att visa upp ett par riktigt snygga skor. Du har väldigt snygga skor. Ja, men du ser, jag kör ju också den här lite kortare längden, såklart. Får jag fråga det här med trekvart på, ja, på män? Det är ju, ja, det fulaste som finns. Ja, inte trekvart jeans för män. Inte utan, till kvarts överhuvudtaget. Nej, exakt. Tack. Helt korrekt. Tack. Däremot kan man ha lite kortare sådär. Och visa en liten glipa. Men inte tre kvart. Det är för högt. Tur att det var kvinnor vi talade om. Bara, ja. Idag håller vi oss till dammodet. Men jag är lite besviken för jag läste. Det är därför jag tog min bikerjacka. Att bikerjacka var bra också. Bikerjackan är jättebra. Ju inte många. Nej, men jag tror med en just i mocka. Vi återkommer ju även mockan upp till. Och just den här lite lösa passformen, just brun mocka, jättetrendigt. Men vet du vad? Trender kommer och går, en schysst skinnjacka består. Så jag menar, det är alltid rätt. Det är aldrig fel med en bra biker i skinn. Så är det. Jag tyckte inte det lät jätteentusiastiskt. Jo, jag använder min skinnjacka också. Gör det? Ja, oh ja. Det trendigaste som finns är också att hitta sin egen stil. Ja. Alltid, tack, eller hur, Emma? Så har vi det. Där har du det. De där var ju fina, verkligen. Ja, men de är jättesnygga. Ja. Kommer från Lindex. Och just den här längden. Och sen extra trendigt är om de går ut lite. De ska vara lite utsvängda. Korta fast utsvängda. Snäva upp till, utsvängda ner till. Trendmodell. Lite för tidigt att bära dem till såna här skor nu. Men ett par höga stövletter så funkar det. Jag kör på det just nu. Och kikar vi då lite mer upp till så är det väldigt, väldigt mycket ribbstickat. Det kanske är den allra största trenden just nu. Och ribbstickat betyder alltså stickat och såna här räfflor. Svenska, våra det ser svenska precis stora ut som det gjorde tidigt 70-tal. Att det är så stark trend. Det här är ett väldigt smickrande plagg om det är så att man inte har liksom en så kallad ölmage, bullmage, valkmage. Ja, det här är ju väldigt kan inträffa tunt och slinkigt också. Ja, exakt. Det är ju förskräckligt. Det avslöjar precis allting. Så är det. Och modet har ju varit, svenskt mode har varit ganska rakt och minimalistiskt så här. Raka linjer, ganska formlöst länge. Men nu är det ett litet skifte där. Det blir väldigt mycket tajta toppar den här våren. Ja, vad roligt. Snävt, ja. Så är det. Det är ju så. När något har varit trendigt lite länge så behöver man till slut något annat. Och det är väldigt mycket snävt. Gilla eller inte gilla. Vad har man på sig under en sån där då? Om det dessutom kanske är en klänning. Ja, har någon sån hemma det är med. Väldigt så mycket med. Snäva sådana klänningar. Det syns väldigt mycket kanter och, ja, och lite man annat man får köra också. Lite sådana Spanx. Ja, grej under, men med Spanx man är ju det eviga problemet att det måste ju ta vägen någonstans. Alltså det ja, men det formar till på de rätta ställena. Då ger de förhoppningsvis då den här liksom kurvan. Så kanske man får lite mer rumpa. Ovanför knät. Ja, precis. Ja. Du är förbannad på det där. Nej, men det är bara så hopplöst. Att men sen är det också man vill ju så kunna äta en bättre middag. Liksom. Ja, men sen allt mode är ju kanske inte för alla heller. Man får ju välja liksom. Kritstrecksrandiga kostymer. Mm. Vad tror du om det? Ja, varför inte? I rätt schysst modell. Det får inte bli den där för liksom. Han försöker säga att jag har fula kläder på mig. Nej, jag tycker det är jättesnyggt. Jag vill bara kolla om det är bättre än bikerjacka. Nej, men jag skulle säga att det är jättesnyggt. Och vet du vad? Du är så trendig i de utsvängda byxorna. Ja. Det ska vara det här vida. Det är ju som vi säger 70-talet. Och så matchar du med mockaskor.
Jag kan inte lära er någonting. Nej, nej. Inte mig. Ni är redo för vår. Ja, jag är nöjd att vi slipper ha 3/4 brallor på män. Alltså. Men sen har vi ju även, när vi nu snackar mocka, naturligtvis fransar. Hänger också kvar. Retrotrend. Mm. Och ska vi snacka lite mer om toppar, så är spets väldigt trendigt. Är man inte lite trött på spets? Vi har pratat spets så länge. Det är supertrendigt i vår. Vi kommer inte ifrån det, tyvärr. Och jag tycker att man använder spets till vardags. Det här är ingen festtopp för mig. Det är vardagstopp tillsammans med jeans. Man måste naturligtvis ha någonting under, ett litet linne eller någonting. Mm. Men den här till jobbet, absolut, säger jag. Det är mycket spets. Jag vet, vi har sett det ett tag. Och det är samma sak med mockan. Man har sett det ett tag. Nej, men det är ett hantverk också. Kanske... Precis. Det här på samma sätt. Och sen en annan trenddetalj, det är att det är ganska mycket fokus på axlarna. Vare sig man tar en sån här liten modell där det är liksom utskurna detaljer här. Man stoppar alltså i armen där i. Mm-hmm. Så fokus på axeln. Eller om man gör som på dockan längst bort där. En sån här Singo Alla blus som man hasar ner i axlarna. Väldigt trendigt också. Vad roligt. Tack för de här tipsen. Tack. Det finns en slags hopp om våren när man får titta på vad som man kan klä på sig. Precis. Och vi ska snart tipsa om böcker man kan läsa på sportlovet. Ja, det ser vi fram emot.